Nästa. Vi ska lösa ett ekosystem grafiskt. Bilden visar grafen till ekvation 1. Vilken är ekvation 2 om dess graf går igenom punkten 2, 5. Och ekosystemet har lösningen negativ 4 och negativ 1. Okej, ska vi titta på den här. Det är ju i är lika med den röda linjen. I är lika med. Om vi börjar med den där så har vi den. Så har vi en halv x. Addera med 1. Det är ju ekvation för den. Och om vi ska fortsätta här. Så att den här är 4. Negativ 4. Och sen den här 1. Så har vi negativ 4 och negativ 1. Och sen vi skulle ta. Har lösningen den här nu då. Det skulle gå igenom 2 och 5. 3. 4, 5 där. Eller? 1, 2, 3, en till. Där är det. Okej, 2 och 5. Hur löser jag den där då? Jo, jag behöver k-värde på den. Y är lika med kx plus m. Jag har två punkter, jag har 2 och 5. Och sen negativ 4 och negativ 1. Okej. Okay. Då är det k är lika med 5 minus negativ 1. Och sen har vi 2 minus negativ 4. Så har vi 6 genom 6 och det är 1. Och m, man kan se här redan direkt här. Därför jag vet redan vad det är k. Så vet jag att den går igenom det. Så skulle jag se ut. Men jag ska visa det till er också. Så är jag, om jag kunde använda den här punkten. Så är det 5 är lika med. 1 multiplicera med x som är 2. Addera med m. Minus 2 där, minus 2. Så m är lika med 3. Så min ekvation på den är svaret på den är ju x är därmed 3. Nu är vi klart för A. För B nu då saknar lösning. Det betyder att den går inte igenom negativ 4 och negativ 1. Men det skulle ha samma k-värde på den. Så har jag samma k-värde som den röda. Så har jag i är lika med. En halv x är därmed m. Och jag kan använda den här punkten för att lösa m. Så är jag en halv multiplicerar med 2 plus m är lika med 5. Det här är ju minus 1 där, minus 1. Så är m är lika med 4. Det här är ju hela den här är 1. Så minus 1 blir 0 hela den där. Okej? Okay? Så svaret för B är I är lika med en halv x är därmed 4. Så blir det så här. Där. De kommer aldrig att träffas.